43. Figuren visar ett rätt block. Skriv ett uttryck för den totala arean. Så totala arean, T, ser vi. Så den här sidan, så har vi basen som är 2x. Multiplicerar med x. Men det finns två sådana. Alltså bakom också. Så multiplicerar vi med 2. Addera med. Den här sidan, så har vi basen som är 1,5x. Och höjden är fortfarande x. Och det finns två sådana också. På sidan och på andra sidan här. Någonstans här. Adderar med. Den här nu då. Så har vi basen på den. Med 2x. Och höjden på den är 1,5x. Och det finns två sådana. Så har vi 4x upphöjt till 2. Plus, vad blir det? 3x upphöjt till 2 plus 4, 3 gånger 2, 6 upphöjt till 2. 6x upphöjt till 2, menade jag. Så har vi 10, 13x upphöjt till 2. B. Hur lång är den längsta sidan om volymen är? Längsta sidan om volymen är. Den. Så har vi. Volymen är 2x, multiplicerar med 1,5x, multiplicerar med x, är lika med volymen 1, 2, 3, 4, 8. Så har vi 3, x upphöjt till 3, är lika med 1, 2, 3, 4, 8. Dividerar vi med 3. 3 där. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Så har vi 1, 2, 3, 4, 8. Det är där med 3. Så har vi 4100. 4000, förlåt. Nej, vad det här hänt nu? 4116. Där har vi tredje rutan ur. Tredje rutan ur. Tredje rutan ur. Så har vi bara x är lika med. De tar varandra. Så. Eller upphöjt till kan man säga. En tredjedel. Det går bra att använda så. Så har vi 16. X är 16. Så 2, den längsta antar jag, är lika med 32 centimeter. Centimeter.